Denna väldigt allvarliga och djupa voiceover med slow-mo-bilder är gjord av mig, Hampus Hedström, för att jag har alltid älskat original. Människor som snör in sig på helt absurda idéer som ingen kan förstå. Är det för att de blev tappade som barn, för att de fick för lite kärlek, eller är det för att de är genier? Det här är Dumma idéer. Okej, försöker komma. Manfred. Ja. Nej, men folk lever ju sina liv. Ja. Precis. Nej, men folk lever sina liv, dricker sina kaffe, jobbar på sina jobb, har samma sak ut dag in dag ut. Och då kommer ju dumma idéer. Jag älskar dem. Knäppa, dumma, skadade. Det finns människor som kommer på en idé, en tanke, någonting som de bara måste genomföra oavsett vad. Och jag älskar de här människorna. Det kan vara en uppfinning, det kan vara ett projekt, en film. Ja, det här är ju en idé. Toaletter utomhus. Det låter som en jättedum idé. Tänk dig han som sa det första gången. Jag tänker vi ska skita utomhus. Eller det har man väl alltid gjort. Jag tror att alla idéer är dumma från början. Ja. Typ så här, om jag säger någonting till dig. Vi ska bygga en mur längs hela amerikanska. Det låter som en jättedum idé. Men om jag säger det med Trumps karisma. Då jävlar det en bra idé. Vad vill du komma för? Gillar du Trump eller? Nej, jag gillar inte Trump. Men jag säger att han fick ett helt land. Det är en jättedum idé. Det är klart, man kan ju bara klättra över eller klättra under eller gå på sidan av muren. Vi kan ju inte gå under den. Vi kan. Kan vi inte göra en musikvideo av det där? Musikvideo? Av det där. Vi behöver en mur. Vi kan inte gå under den. Vi kan. Ja, vänta. Ja. Vi kan inte gå över den. Vi kan inte gå under den. Vi måste gå under den. Det är den dummaste idén du har haft någon. Eller så kanske alla idéer är jättesmarta. Det handlar om hur du presenterar den. Jag tror jag kan sälja på dig vad som helst. Försök. Ja. Jag har uppfunnit en byxstol så att du kan sitta vart du vill, när du vill, hela tiden. Så du kan sitta här, här, här och här. En stol som bara sitter fast på dig så att du kan sitta. No. Vad tycker du? En helt idiotisk idé. Det är inte så dum idé. Vi har ju stolar där det är till för att sitta. Ja, men då kan man ju sitta överallt. Varför skulle jag behöva sitta där jag inte behöver sitta? Ja, men om man då skulle lägga in söta kattungar, regn, gubbar, sorg, anspela på dina känslor. Kolla, ta nästa. I vårt stressade samhälle har vi inte tid för att vila. Och din farfar som har jobbat, kämpat, betalat skatt och tagit hand om sin familj fick aldrig vila. Nu ligger han begraven under marken och vilar för alltid. Men du tog inte hand om din farfar. Han fick aldrig sitta ner. Så köp nu en byggstol. No? Jättesorgligt ju. Ja, exakt. Blir du inte sugen på att köpa den nu? Om jag inte köper den, hatar jag då min farfar eller vadå? Ja. Jag vill träffa någon. Dum. Han har gjort någon dum dokumentärfilm. Jonas, ja, tror han vill vara med på min dumma idé här? Jag vet inte. Vad ska jag säga? Hej, jag har en dum idé. Välkommen till Telia Mobilsvar, tillhörande 0. Ja, hej, Hampus Hedström här. Jag har en dum idé. Och jag undrar om du vill... Kolla. Vad bra att du ville vara med då. Ja, ja, kul. På dumma idéer. Ja, det är ju min specialitet. Är det en diss att säga att du är välkommen hit för att du har dumma idéer? Ja, eller jag skiter i om de är bra eller dåliga. Jag bara gasar på. Nej, men för er som inte vet, det här är ju då Jonas Strandberg. Det här är ju lite dokumentärkänsla idag. Mm. Vi borde ju ha en sån här, du vet i dokument när de presenterar någon. Vet du vad jag menar? De står... This is Jonas Strandberg. He's a comedian, a really great one. And now a documentary creator and a dog owner. Fin presentation, eller hur? Ja, jättebra. Love it. Okej, men för er som inte vet då, så Jonas har ju då gjort... Du har ju gjort... Alltså, det är ju en dum idé. Ja. Det är ju en dum idé. Så här, du fick alltså en idé. Nej, men den heter Det blev ingen CD. Och det man ser på bilden, det är en lokal tennisnotis. Det är fem killar som ser jättebesvikna ut. Och så är rubriken Det blev ingen CD. Men det är så här, du kunde ju ha berättat en historia om Arne Weises liv. Eller om människans utveckling. Men ja, du väljer en tidningsnotis som på riktigt är så här stor. Ja, det är så konstigt att den här har tryckts i tidningen. Är det här dåtidens cringe? Tror. Men innan det så måste vi ju nu fortsätta på dumma idéer. Ja. För du är nog den jag känner som kan... Ja, du kanske inte kan sålla nu då. Jag vill testa med dig vad du tror om grejer här. Gud, vad kul. Because every celebrated invention was once a stupid idea. Och sen en bild på telefonen. Mm. Det här är ju inte sant.
Eller är det sant? Det kan ju inte vara sant. Eller är det bara så här Facebook poetry som någon mamma i Flen bara så här, det här är så sant. Min son var inte ett misstag. Men det känns lite som när folk hittar på att de, alltså så här framgångsrika människor som hittar på att ingen trodde på dem. Alla sa att det där kommer du aldrig klara. Det här är ju exakt, vad fan man, hör du vad han beskriver? Hör du vad han beskriver? Nej, säg inte att du... Han beskrev ju det här precis. Nej. Det här är ju exakt det. Är det sant? Det här är ju mörka historier. För att påtvinga någon idé. Jag hade det så svårt. Jag kunde inte stava så bra som de andra barnen. Det här är ju det. Jag är ju en del av det här problemet. Lika nej, mycket. Gud. Vilket ass. Här då. Ja. Vad tycker vi? Åh gud, vad är det vi ser än? Vi ser alltså någon form av människa, tror jag, som äter nudlar eller ramen. Mm. Men ramen, det är ju alltid för varmt. Alltid för varmt. Mm. Mm. Så då har man ju fläkt. Så slipper man blåsa innan. Så kyler den ner maten. Alltså, bra eller dålig idé? Men usel idé väl? Nej, vadå? Man kan väl... Man kan... jag trodde det här skulle vara den idén som var bra. Inte? Det var din favoritidé då. Ja, men det här var den jag trodde du skulle säga ja, vi kör. Ja, ja, ja. Nej. Men vadå, tycker du att mat är alltid perfekt varm eller vadå? Nej, jag bränner mig hela tiden. Men det var för... jag äter... Ja, okej, vi säger nej, vi säger nej. Ja. Vad fan är det här? Vad fan är det här? Du vet inte vad det är till för? Nej. Men det är glasögon för höjdrädda. Jaha. Ja, men jag är lite höjdrädd. Se marken alltså. Ja. När man... Gud vad smart. Alltså, nej, men vadå, du kan ju inte mena att det här är ju smart. Det här är en bra idé. Det här är smart, det här är dumt. Jag är lite höjdrädd. Jag tycker det här är en kanonbra idé. Men vadå, du tror att det skulle funka? Nej, det tror jag inte. Men... Dum eller bra idé? Det här är... Ja, men det är väl ett porrskydd, eller? Det är det. Så du, när ska du använda det då? Du borde kanske dölja lite mer en skärm men åka se ditt ansikte bara. Så det här är ett ja? 100% ja. Det är ett ja, okej. Okay. Jag vill också göra en dum idé. Jag vill göra samma nivå av dumma idé som du har gjort. Jag vill snöa in mig på ett projekt och göra en dokumentär eller en... Mm. Vad är min dumma idé? Vad är en bra dum idé? Senaste Avengers Endgame, har du sett den? Ja. Det finns en sådan slutstrid där alla hundratals superhjältar slåss mot varandra samtidigt. Hur de gjorde den. Alltså liksom hur de fick det att se så jävla häftigt ut. Liksom. Där har vi det. Mm. Det där kan vi göra en dokumentär av. Hur skapades filmernas film? Avengers Endgame. Mitt namn är Jonas Strandberg. Och jag vill ta reda på sanningen. Vi ska ut på en resa och tillsammans försöka ta reda på vad som egentligen ligger bakom de här blockbusterfilmerna. Det kan vara väldigt svårt att skilja verklighet från fantasi och vad är sant, vad är inte sant. Och det känns viktigt att sortera ut det där och få veta vad man egentligen kan lita på, vad man kan tro på. Och förhoppningsvis få fram sanningen. Det här är jakten på verkligheten. Jag kan liksom inte fatta hur de får det hända. Det ser verkligen ut som att alla superhjältarna är där på riktigt. Att de flyger, de har kraftsköldar runt omkring, så de skjuter laserstrålar. Man vill bara ha svar. Jag vill bara veta hur det här har... Hur kan det här se så himla realistiskt ut? Det blandar ihop min verklighet på något så sjukt sätt så att jag känner att jag kan inte fortgå om inte vi får ett svar. Frågan är hur ska jag kunna ta reda på det här då? Vad är nästa steg? Okej. Det här är alltså då, vi har nu alltså fått tag på en av skaparna till Avengers-filmen som kan ge oss svar på en sån här fråga. Fy fan vad sjukt. Så att, är du med då? Är du bra på engelska? Helt okej. Okej. Men, du får ta, du. Ska vi ta det? Nu kör vi. Hi, hey, hey. Hello. We had a question about the scene in the movie. Yes, the final scene. Exactly. Describe it. Yeah, you know, there's a big fight with a lot of lasers and a lot of superheroes and a lot of things happening, and we can't tell what's real and what's... And this is a struggle for me. I have actually been delusional after watching this, so I need an answer. How did you make the scene? Yeah, yes. It's all made in the computer. Yeah? Yeah. Okej. Okay. I datorn. Okej. Okay. Så...
Grymt, tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att kolla in Jonas dokumentär, Det blev ingen CD, eller hur? Ja. I beskrivningen på kortet där uppe. Fruktansvärt roligt, gör det här för min skull. Så att jag kan få ut mitt dokumentär... Vad heter det? Dokumentär alter ego? Nej, ja. Dokumentär... Jag tycker det är mitt alter ego menar du då, eller? Ja, exakt. Jonas är mitt alter ego. Tack så mycket för att ni kollade, så syns vi nästa vecka. Ha det bra. Hej då! Hej då.